förändras. Det gör den varje dag. Det är inte det den handlar om, det är hur vi vill att den ska vara. Ingenting är hopplöst och inget är för sent. Ingenting är avgjort än, fast mycket står på spel. Framtiden är möjlig varje dag, men hon måste se till att den blir av. När om inte nu, var om inte här, vem om inte vi, det gäller våra liv. Det finns en värld att vinna, det finns ett svar att få. Det är inget fel på jämlikhet och rättvisa som mål. Det är krig och katastrofer i girighetens spår. Vi vet det allihopa, det finns en annan väg att gå. Framtiden är möjlig varje dag, men hon måste se till att den blir av. Var om inte här, vem om inte vi, det gäller våra liv. Människan har ett ansvar, människan har en plikt att värna om den svaga, att möta hennes liv. Den som vågar och den som är på flykt, att trotsa flodens virvlar med barnet på sin.